Nu börjar vi att titta på den slutliga versionen, nivå 5. Och hit är det inte många som kommer. Den här är riktigt svår. Men om du har tagit dig ända hit, så ge inte upp utan testa. Jag har ju mitt D-dur-ackord. Tummen kommer att vara kvar hela tiden. Men jag flyttar på de andra. Så. Exakt hur du gör fingersättningen, det är inte jätteviktigt, utan gör som du tycker är bra. Du ska i alla fall ha dom. Så att det blir så här. Om vi sätter ihop hela bluesen med det här nya, svårare kompet, så blir det så här. Nu tar det långsamt och jag stannar upp på några ställen för att visa. Vi har D. Basstämman fel, men nu har du kommit riktigt, riktigt långt med den här. Nu är det bara att leka med det här och försöka att utveckla kompet ännu mer. Kanske låter så här sen.